Jo, välkomna till Magnus balvideo. Balhall. Köpt de här. Nytt headset till PS4. Nice. Och så har jag ju skaffat nytt PlayStation Plus heter det. Kan spela gratis på nätet igen. Eller ja, kostar ju pengar. Köpa sånt här. Men. Det var allt från Manges whole video. Ja. För det finns så länge så. Så fixar jag igång det här. Gibba lite. För det fint. Peace out. Ja, här då. Babu. Babubu. Ah, här är jag. Ja, hej då.